Efter pandemin så är nu den populära konstrundan Värmlands hjärta tillbaka. Längs en hjärtformad väg i hjärtat av Värmland så kan man ta del av mängder av olika konstverk helgen den 7-8 maj. Och Glimt Kultur tog en tur runt hjärtat för att se vad som är på gång hos några av konstnärerna i år. Vi börjar med ett besök på Årnäset längs med 61an, norr om Högboda, där Karin Fast Aronsson och Elisabeth Ryre ska ställa ut. Det här är hembygdsgården Årnäset. Och här bodde det en kvinna som heter Kristin, Lill-Kristin på Årnäset. Hon bodde i det huset som ligger här ute, timmerhuset. Och så fanns det en laggård och det lilla härbret där nere. Och hon bodde här med sin mamma och pappa och bror. Hon var väldigt liten till växten. Och mamman och pappan dog och sen dog brorsan. Och så bodde hon här själv ett par år. Och sen blev hon sjuk en dag och så åkte hon till Anders och Kerstins hus som var ett ålderdomshem på den tiden. Och där låg hon en natt och sen dog hon. Så hon bodde här och det är så intressant det här lilla huset som är där. Och om vi har tur så har jag bett att de ska ha det öppet under den här konstrundan. Så det kommer vara öppet runt lunchtid både på lördag och på söndag. Och där är alla deras gamla grejer kvar och det här huset som är själva där maten serveras sedan det stora huset där. Det är skänkt av Stora Skog tror jag eller Lillerud eller något sånt där skogsbolag ifrån det här stället som heter Stan, vad heter det? Vinterstan. Mm-hmm. Och där är nu på under hela rundan middag med vegetarisk mat och fisk och kött och hembakat bröd, full middag. Mm. Och konstrundan Värmlands hjärta då, vad har du med dig och visar? Jag har med mig oljemålningar som är hemifrån. Så har jag med mig små nya oljor. Så har jag några av de här blomsterbilderna som jag arbetar med från foto. Gick letryck, konsttryck. Numrerad, signerad upplaga på 24 stycken. Och så har jag lite teckningar, lite annat smått och gott. Inte riktigt färdigt än, utan vi är här mer och känner oss fram. Och hur vi ska dela upp lokalen. Och det intressanta är att vi som målar så otroligt olika bilder, vi lyckades hänga här uppe på den här, tillsammans på den här lilla scenen. Det är ju rätt fantastiskt tycker jag. Jag har både äldre målningar och pinfärska målningar så att jag brukar ta med en blandning. Och du jobbar med akryl och starka färger? Ja, så är det. Akryl och starka färger är det som gäller. Och det, jag tror det passar mig bra för då kan jag jobba ganska snabbt som jag tycker om att göra och måla över och se vad som händer. Så att det är en bra teknik tycker jag. Du berättar för mig att du börjar inte med någon tänkt bild utan du bara målar och låter fantasin flöda. Stämmer. Jag har gjort så de senaste åren att jag jobbar ganska fritt så jag låter bilden växa fram allt eftersom. Sen kan det landa i någonting ganska föreställande men jag tycker det är trevligt att experimentera för att se vad som händer. Mm. Och nu är konstrundan äntligen tillbaka. Ja. 2 års väntan. Det stämmer. Och jag tror den är efterlängtad faktiskt. Det är många som har hört av sig och undrat när ska den komma igång och så vidare. Så att vi förväntar oss att det ska komma ett antal nu och åka runt på den här rundan. Så ja, det blir nog bra. Det blir publikrekord kanske? Det tror jag säkert att det blir. Vidare går resan norrut till Skog och Lottas garage där vi träffar Lotta Hota och Nenne Skött. Jag ser det här stället ut ganska intressant ställe för det har varit ett bussgarage med plats för 3 bussar. Och sen så har det varit maskinlager och sen så har det varit ullspinneri som har drivit några år här och sen så har det varit bostad och sen så har det varit musikpub och nu är det konstutställning.
mångfacetterat byggnad. Mångfacetterat. Den ser lite ruffig ut på utsidan, men det ska man inte låta sig luras av. Och vad har du med dig då, Lotta, på den här konstrundan? Ja, målningar. Jag målar i olja och ibland i akryl. Ja, helst stora målningar, men de är så bökiga så att man ska hänga upp dem och så vidare. Det är lite till varje. Mm. Det är mycket personer i dina bilder, ser jag. Ja, jag tycker ju om att måla människor. Och, jag har ju... Det egentligen är mitt motiv för tillfället, det är gamla foton och det minnen ifrån min barndom och som jag gör om lite grann och ja. Du hämtar inspiration bakåt i tiden? Ja, det har blivit det. Och kanske att man bearbetar någon barndom, vad vet jag, det kanske man gör. Och sen så har jag väl också lite inre drömbilder som jag brukar måla ibland, sånt som, ja, som inte är någonting egentligen utan bara inre drömmar. Och ni har gästutställare också även i år på rundan? Ja, det är det. Vi har en lokal här borta, Ladan i Tortan som vi kallar den, utställningslokalen, och där är det. Där har vi fyra gästutställare. Det är två stycken som är i själva ladan. Och det är, de kommer från Ämtervik, östra och västra Ämtervik, här borta österut. Och det är Lotta Lagersson som grafik och måleri. Och så är det Hampus Eriksson som målar. Och han är lite yngre än alla vi andra gamlingar här så. Och sen så är det två stycken som är i en nymålad och fin lagård som är under där då. Och det är, de kommer västerut ifrån Töcksforsområdet, och det är Marie Levin som målar och så är det Claes Hansen som har foto. Och sen så har vi ju faktiskt en gästutställare här hos oss i Lottas garage som är min dotter som tecknar, Sedde Huchta heter hon. Nenne Skött, du är ju också delaktig här i Lottas garage. Vad får vi se ifrån dig? Det blir lerverk av olika slag. Mycket skulpturalt. Ja. Du har några intressanta tallrikar, eller änglafat, eller vad kallar du dem? Änglafat, ja. Mm. Det börjar faktiskt med att... Det var mycket dödsfall och jag kände att jag behövde hantera det här med döden och göra det lite lättsammare, lite roligare, lite gladare, och så började jag göra fat med änglar och lite dödskallar, och det gjorde mig på bättre humör i varje fall. Hur kom du in på keramikbiten? Oj, i 7:an, 8:an, 9:an så var vi ett gäng som fick nycklarna till bildsalen. Där började det. Mm. Ja. Och sen har jag ju som många andra gått på Kyrkerud. Och där riktigt blommade det ut. Du har ju varit med på rundan flera gånger också. Vad säger besökarna till dig? De undrar vad jag tänker. Varför jag har gjort det jag har gjort. Förut när jag höll på mycket med Raku så ville de veta hela den processen. Många fnissar, de vill gärna ta på det jag gör. Jag får väldigt mycket positiv feedback, tycker jag. Det är främst keramik vi får se på rundan. Ja, och nu står det ett gäng på tork hemma som håller dem. Alla bränningarna så är jag jätteförälskad i dem. För det är alldeles nytt. Det är någonting jag inte har gjort tidigare. Det är lite större storlek. Det är figurativt. Och som sagt, va, jag tycker det är jättespännande. Mm. Det blir spännande för dem som kommer då. Då får de kanske se någonting väldigt speciellt. Ja, i varje fall får de se någonting som jag har gjort som de inte har sett tidigare. Det har ju varit mycket tentakler och... frön och mycket vasst ibland. Men nu kommer någonting annat. Ja. Och det sista stoppet i detta reportage gör vi hos Ellen Heller på Heller Hedman Atelier i Nordsjöbäcken, Kil.
Ja, det här är en gammal bondgård vi köpte för ungefär 7 eller 8 år sedan. Tiden går så fort. Och när vi köpte den här så tänkte vi genast att vi måste göra ateljéer. Och det fanns stora uthus här. Så det var ju det som vi satsade på. Först och främst för att kunna fortsätta med vår verksamhet här. För vi har jobbat som konstnärer i långt över 20 år nu. Och du målar och skulpterar och Magnus jobbar med grafik. Grafiker, ja. Mm, ja. Mm. Berätta vad du kommer att visa under den här rundan då. Jag kommer att visa bland annat skulpturer i kortenstål. Och sen också nya bilder som man ser här som påminner om kortenstål. Jag har lite temat på det. Sen kommer jag att ha olika storlekar, stora bilder, små bilder. Och allt är inte klart än. Det kommer. Ja. Vad säger folk när de kommer hit till er? Ja, de är begeistrade. De tycker det är underbara ateljéer här och konsten också. Och det är så positivt. Mm. Och vi tar oss mycket tid till var och en också att prata med oss. Så att det blir många härliga samtal här. Hur jobbar du när du tar fram en bild? Vad inspirerar dig? Jag har ofta teman. Jag hade ett tag väldigt mycket magnolier som jag tycker är väldigt skulpturella i sin form. Men att föra över det då till en duk och sen även i marmor, vit marmor från Carrara har inspirerats av magnolierörelsen och bladen och formen. Ja, jag har haft så mycket i mina år, så jag vet inte vad jag ska säga på det. Nej. Jag får ofta en idé och sen jobbar jag intensivt med den, som nu kortenstål. Då blir det också bilder efter det som passar och jag kommer att ha en utställning också i Stockholm i vår ihop med Magnus mamma och hennes man. Vi är som en familjeutställning, de är också konstnärer. Och då har jag tänkt, då ska jag ha det temat där för att det ska vara lite enhetligt för mig då. Mm. Det är kortenstålet som du kallar det. Berätta mer om det. Kortenstål är ju ett stål som inte som rostar men som slutar vid en viss tid att rosta. Så att den är oerhört hållbar. Kärnan är kvar liksom och sen är det ytrosten och den är ju väldigt populär, men jag har alltid tyckt om den för många, många år sedan redan. Så jag har gärna jobbat med det och den kan man ju forma, den kan man svetsa den. Den är hållbar och väldigt uttrycksfull tycker jag, väldigt naturlig. Så det passar väldigt fint till mina former också tycker jag. Mm. Det är ett hårt material, du böjer inte själv. Nej, så stark är jag inte. Jag ritar då former och så låter jag det bearbetas i på en firma där de har jättestora maskiner. Det har inte jag möjlighet till, helt enkelt. Och det är fantastiskt att kunna jobba med andra också. Att ha samarbetspartner och de vet vad de gör och så att de kan lösa mina problem. Om jag tänker på något så kan de säga, ja men vi kan göra så här och så. Så det är så spännande. Alltså, jag älskar det. Jag älskar verkstadskänsla. Ja, men hantverks- jag skulle vilja erfarenhet. Ha verkstad själv egentligen, men det har jag inte möjlighet till. Jag har alltid varit intresserad i stora maskiner, överhuvudtaget, i alltså alla möjliga material och så. Så att, det är fantastiskt att jag har möjlighet att kunna använda det också i min konst. Redan som liten var jag hos min pappa i verkstaden och tittade på alla härliga saker han hade där. Så det sitter i helt enkelt. Mm.